Hej, mitt namn är då Berner Bergström, kom från Stockholm och idag har jag suttit med i gruppen som har pratat om organisation och process. Och vi vill bland annat lyfta upp den klassiska frågan, vad vinner vi på det här? Det verkar som att det finns stora vinster för SSF, men det finns för de andra förbunden så oroar vi oss mycket över vad är det egentligen vi får ut av det här och är det så stor skillnad? Så det tror jag vi behöver klargöra så att det går att få ut till våra medlemmar. Nummer två, det är det här med att bemöta fördomar. Det känns som att det går väldigt fort just nu och det hör också ihop med det här. Att kunna komma ut med vad kommer vi få ut av det här? Sen så tror jag att jag vill peka på också att det vi tar fram nu, det måste hålla över tid. Att vi tänker på nya samverkansorganisationer som också vill vara med i framtiden. Att så som vi agerar idag och framförallt när det kommer med det här samverkansavtalet, att det faktiskt blir någonting som funkar för dem med och att det blir en stabil grund för dem. Och sen det sista lilla bonusen ni kan få med, det är den här frågan, varför måste scouterna finnas i Stockholm? Tack för mig.